Jag har sett fast den här TV4-märket här så att man ska veta vilken kanal det är. Nu blir ni överraskade. Jag ska ju stå här med Alexandra Dahlström. Men idag har hon skickat en vikarie. Och inte vem som helst. Det är Rebecka Liljeberg. Just. Välkommen. Tack. Mm. Vad ska du göra? Jag ska spela musik. Just det. Du är hus-DJ helt enkelt. Utmärkt. Har du överhuvudtaget förstått vilka som är gäster i kvällens scenkväll med Luke? Ja, det var Sissela Kyle, va? Ja. Och två stand-up-killar. Ja. Jakob och... Ja. Jan. Och så är det Natasha Bedingfield. Missa oss inte. En av oss är gravid, gissar vem.